Hej mina raringar och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska jag visa er hur jag gör min disktrasa som ni såg här i introt. Men innan jag visar er mönstret på hur jag gör disktrasan så tänkte jag bara prata lite snabbt om det här garnet. Mayflowers Organic Cotton. Anledningen till varför jag gör det är för att den här videon är sponsrad utav just Mayflower. Och varför jag vill lyfta fram just det här garnet idag är för att den har en väldigt bra stämpel. Hoppas ni ser den. Och den här stämpeln heter Global Organic Textile Standard. Och den här stämpeln har jag kollat upp lite. Och den här stämpeln är en av de bästa stämplarna en textil eller garn kan ha. Så är det just den här märkningen. Just för att det är en schysst process när garnet blir till. Så man följer hela processen från början till slut när man tillverkar det här garnet. Och ser till så att det görs på ett schysst sätt. Och samtidigt att de som arbetar med garnet har en schysst arbetsmiljö och schyssta arbetsvillkor. Vill ni veta mer om den här stämpeln, olika stämplar som finns, så kan jag länka lite olika adresser i beskrivningen. Men som sagt, den här stämpeln är en av de bästa. Så jag kan verkligen rekommendera just Mayflowers Organic Cotton. Det här är både schysst för både miljön och för de som jobbar med att framställa det här garnet. Så nu till mina disktraser, eller till min disktrasa, så ska ni få se hur ni kan göra er egen disktrasa i just, inte just den här färgen, men i just det här garnet. För att virka Tårtsdotters disktrasa så behövs ett garnnystan utav ett vanligt bomullsgarn. Och jag rekommenderar såklart Mayflowers. Och den färgen jag har tänkt använda idag är färg nummer 25. För att göra den här disktrasan så börjar vi såklart med att göra en ögla. Nål nummer 3. Trär garnet på nålen. Vi börjar med att göra 42 stycken luftmasker. Så hörni, där har jag gjort 42 luftmasker. Och nu ska vi börja att göra en stolpe i den tredje luftmaskan. Alltså den. Går vi in där. Där har vi första stolpen. Nu ska vi alltså hoppa över en maska. Alltså den. Och börja nästa, då ska vi hoppa över den. Och i nästa maska, där, ska vi alltså göra en fast maska. Sen ska vi göra en stolpe i samma maska som vi gjorde den fasta maskan. Så är det rätt nu? Vi ska alltså göra en stolpe i samma maska som vi gjorde den fasta maskan. Sen hoppar vi alltså över nästa maska och gör en fast maska i nästa maska och en stolpe i samma maska som i den fasta masken. Och sen då nästa hoppar vi över maskan och gör en fast maska i nästa.
en stolpe i samma. Så fortsätter ni alltså att göra så här tills vi kommer i slutet. För det, i slutet ska vi göra lite annorlunda. Men ni fortsätter alltså att göra en fast maska och en stolpe. Så ska jag visa hur ni gör när ni har två stycken maskor kvar sen i slutet. Här har jag då två luftmaskor kvar. Hoppar över en och i den sista så gör jag bara en fast maska. Så går in här. Och gör bara en fast maska. Nu ska vi alltså vända. Så nu har vi gjort klart det här varvet. Och vända gör jag genom att göra två luftmaskor. Så vänder jag på arbetet. Nu börjar vi på varv två. Och i den första maskan som är där. Där har vi den första maskan. Gör vi en stolpe. Så en stolpe i första. Maskan. Det är så svårt att börja när det är så litet och pilligt. Så en stolpe i första maskan. Nu kan ni se. Så ska vi göra som vi gjorde på första varvet. Vi ska alltså hoppa över en maska. Och det blir ju den här stolpe. Ni ser att de är lite olika här, att det är lite olika storlekar på maskbågarna här. Så vi ska alltså hoppa över de maskerna som är stora och gå in i de som är lite små. Och göra som vi gjorde på förra varvet. Att vi helt enkelt går in och gör först en fast maska. Och sen en stolpe. Hoppar över den stora maskan, går in i nästa och gör en fast maska. Och en stolpe i samma maska. Och det är ju så här vi kommer få det jättefina mönstret som blir nu när vi gör en fast maska och en stolpe i samma. Så hoppar vi över nästa där och in i nästa och gör en fast maska. Och en stolpe. Så fortsätter vi att göra så här hela vägen tills det är två maskor kvar. Så visar jag er hur vi gör då. Så där mina raringar, nu är vi i slutet utav varv två. Och nu ska vi alltså vända. Och det gör vi genom att vi gör en fast maska i den sista luftmasken på varvet. Och det här är då en luftmaska. Så då går jag alltså in i den. Och gör en fast maska. Så, och nu gör vi alltså två luftmaskor för att vända. Vänder. Och nu så börjar vi varvet med en stolpe. Så fortsätter ni så här. Jag gör 56 varv på mina disktraser. Det tycker jag blir lagom. Så 56 varv totalt gör jag. Så fortsätter man bara så här att man avslutar varvet med en fast maska. I luftmaskan, i den sista luftmaskan, så börjar man, när man har vänt med två luftmaskor, så börjar man det nya varvet med en stolpe i den första maskan. Sen när ni är klara med eran disktrasa,
efter de här 56 varven. Då avslutar ni bara med en smygmaska. Och fäster trådarna. Så är eran disktrasa klar sen. Och som ni ser så går ju det här relativt fort. Och man ser ju väldigt tydligt redan nu det jättefina mönstret som kommer fram när man gör så här. Så där, nu har ni sett hur jag gör Tårdsdotter Livings disktrasa. Så nu är det bara för er att skaffa det här superfantastiska garnet från Mayflower med den superbra stämpeln och göra era egna disktraser som också är bra för miljön. Det var allt för mig. Glöm inte att följa kanalen så får ni se när det kommer upp mera mönster eller mera videos. Så syns vi snart igen. Hej då!